där. Då ska vi titta på vad standardavvikelsen säger om ett statistiskt material. Och Vad säger då standardavvikelsen? Ja, standardavvikelsen säger ju någonting på hur olika mätvärden avviker från medelvärdet. Om alla mätvärden ligger väldigt, väldigt nära ett medelvärde så kommer standardavvikelsen att vara väldigt liten. Om värdena skiljer sig väldigt mycket från medelvärdet då kommer standardavvikelsen att vara stor. Beskriv vad standardavvikelsen säger om ett statistiskt material. Så Det är då Det är ett mått på hur mycket Olika eh, värden skiljer sig. Eller man brukar ibland prata om avvike, från medelvärdet. Sådär. Och Sen kan man ju då tillägga det att om, om mätvärdena ligger väldigt centrerade kring medelvärdet så har jag en liten standardavvikelse. och Ligger de här olika mätpunkterna väldigt långt ifrån, av, eller långt ifrån medelvärdet så kommer standardavvikelsen att bli större. Så Det tycker jag också man kan tillägga. Sådär.